heldigvis ikke her. Takk skal dere ha. Den var Ida Thune Øresland som var ansvarlig for Dagsnytt 18 i dag. Marianne Myrhol var teknisk ansvarlig, og jeg heter Fredrik Solvang. Dagsnytt 18 kan du høre på nytt klokka 21.03. Nå får du straks lyden av Dagsrevyen, etterfulgt av nyheter fra Sveriges Radio. Vi börjar i Ukraina. Hör nyheter fra Sveriges Radio, NRK Alltid Nyheter. Det ukrainska inrikesdepartementet uppger att 3 människor dött. Italien byter ständigt regeringar. Hoppas du att den här också ska falla, frågar jag. Den syriska regeringen hävdar att det här presidentvalet kommer att bli annorlunda. Och vi byter ämne i dagens Eko. Här i en mataffär i småländska Sävsjö packas kassarna fulla med mat. Nyheter fra Sveriges Radio, varkväll. Etterdagsrevyen. Nordmann siktet for overgrep mot 27 filippinske barn, betalte foreldrene og fikk overgrep direkte overført på nettet. Ako po ay nalulungkot sa nangyari po sa akin.